Välkommen till Prevent och webbinariet om arbetsanpassning. Prevent drivs av arbetsmarknadens parter, Svenskt Näringsliv, LO och PTK. Och vårt uppdrag det är ju stöd till arbetsplatser. Vi gör det på lite olika sätt. Till exempel utbildningar om arbetsmiljö, både lärarledda och webbutbildningar. Man kan komma till oss, ett klassrum, eller man kan köra en på distans. Vi har böcker och material om arbetsmiljö och verktyg och metoder på vår webbplats, till exempel enkäter och checklister. Och De flesta, i stort sett alla, går att ladda ner helt gratis. Och så förmedlar vi kunskap om arbetsmiljö genom seminarier och webbinarier, som idag. Jag heter Johan Mellnäs och arbetar som projektledare på vår utvecklingsavdelning. Det här webbinariet bygger på en seminarieserie. Vi var ute i fyra städer här för några månader sen tillsammans med Partner för industrin. Och då hade vi en halvdag till vårt förfogande och det innehöll ju då workshops, gruppdiskussioner. Det kan vi ju tyvärr inte göra idag. Som sagt Initiativet till det här projektet togs av parterna för industrin det är väldigt viktigt, det här med arbetsanpassning. Men det är inte bara för industrin. Alltså, innehållet i det här är i viss mån anpassat för industrin men arbetsanpassning gäller för alla arbetsplatser. Så att Det kommer finnas mycket matnyttigt för alla arbetsplatser idag. Tyvärr finns ju inte möjligheten att chatta med oss och ställa frågor. Men många av er har ställt frågor i samband med att ni anmälde. Det tackar vi för. Och ett antal av de frågorna, mycket bra sådana, tycker jag. Tack för det. kommer vi ta upp i slutet. Så stanna kvar, så får ni svar på dem. Men nu är det nog snackat från mig. För en bra stund det är det dags att presentera och introducera Mikael Renberg vår huvudperson och talare idag. Hallå, Micke! Micke är en av våra duktiga utbildare i arbetsmiljö och du brinner för att se det här med arbetsmiljö och förebyggande i ett nytt perspektiv. det är hälsoekonomiska, ja. eller hur? Ja, jo, det är inte fullt fokus på det under den kommande lilla timmen, men jag har lagt in lite grann på slutet som en, en cliffhanger. Vi kan ju tjäna massor, givetvis, både på det generella förebyggande arbetsmiljöarbetet och definitivt på att hitta åt tidiga signaler i arbetsanpassning också. Ja. Varsågod. Tackar. Vår roadmap för den kommande lilla timmen är eh, dels så ska vi titta på det här med systematiskt arbetsmiljöarbete och arbetsanpassning. Systematiskt arbetsmiljöarbete förkortas då, precis som det står där SAM. Eh, och arbetsanpassning är ju en del av det systematiska arbetsmiljöarbetet. Det vi kanske främst tänkt på är ju det generella förebyggande arbetsmiljöarbetet i form av skyddsronder, medarbetarundersökningar och så vidare. Eh, arbetsanpassning, det är när kanske det här generella arbetsmiljöarbetet inte riktigt har räckt till så att vi får anpassa för individen. Det är fortfarande på arbetsplatsen och syftet är ju främst att man ska kunna kvarstå i arbetet eller då vid återgång efter sjukskrivning. Vi kommer även att kika lite grann på roller och ansvar, chefens roll, medarbetarna, skyddsombud och prata lite företagshälsovård också. Ett helhetsperspektiv på hela arbetsmiljöarbetet som är väldigt användbart även när man pratar arbetsanpassning är människa, teknik och organisation. Det här brukar kallas för MTO förkortat eller MTO-barriärer. Hela arbetsmiljöarbetet och även då det här med arbetsanpassning går till syvende och sist ut på att skapa så schyssta barriärer som möjligt mellan de riskkällor som vi har i arbetsmiljön och individen. Vi ska titta på några fina bilder på det här sen också. Vi kommer även att ägna en relativt stor del av den sista delen av det här webbinariet åt ett redskap som är framtaget av Prevent, parterna och i samarbete med Umeå universitet. Arbetsplatsdialogen. Och riktigt där på slutet några korta arbetshälsoekonomiska perspektiv på temat. Ett gram förebyggande är värt ett ton rehabilitering. Och där har vi vår frälsarkrans, den som vi ständigt ska gå till oavsett om vi ska undersöka buller eller jobba med belastningsergonomi eller, eller specifikt med arbetsanpassning. I grund och botten inte kärnfysik, utan vi börjar med att undersöka. Därtill behöver vi både kunskap och, och redskap och metoder. Eh, ett tips på det här första steget, så även vid arbetsanpassning, är att inte ha för bråttom. Jag brukar säga, lägg ungefär 80 procent av tiden i varvet runt den här cirkeln på själva undersökningen. Det handlar om att identifiera så många risker och brister som möjligt, problem i arbetsmiljön, i de här barriärerna, och så kan vi möta upp det med schyssta åtgärder. Sen ska vi riskbedöma och så ska vi åtgärda och så ska vi inte heller tappa bort det här med att kontrollera eller följa upp. Samverkan i mitten är ju att betrakta som den stabiliserande länken i det här och den kopplar ju till var och en av de här länkarna. Så samverkan det gör ju arbetsgivaren i form av chef tillsammans med skyddsombud eller medarbetare i vart och ett av de här stegen. Om vi då går till föreskriften, den är inte alltför omfattande. Det är sju stycken paragrafer och de ryms faktiskt på två sidor. Men här har vi själva vad ska vi säga, definitionen eller, eller syftet med arbetsanpassning. Det vill säga att, att ett syfte är ju att, att vi hittar tidiga tecken så att, att medarbetaren kan genom schyssta individuella arbetsanpassningsåtgärder kvarstå i arbetet. Men här kan vi också se att definitionen är till exempel efter sjukskrivning, när man kommer tillbaka till arbetsplatsen att man också får en, en schysst återgång och inte hamnar tillbaka i sjukskrivning igen. Här har vi också en, en bakomliggande systematisk cirkel, som sagt. Det är ju den styrande föreskriften, så det där är ju sättet som vi jobbar på. Här har vi ett exempel, befriat från layoutansträngningar, men jag tycker att det är en bra bild. Den är direkt från Arbetsmiljöverkets hemsida. Här har vi, vi kan vi smaka på några av de här exempel på arbetsanpassningsåtgärder. I redskapet arbetsplatsdialogen kommer du att få ytterligare redskap för att understödja det här. Men det kan alltså, arbetsanpassning, vad är arbetsanpassning? Det kan vara allt ifrån att vi ändrar arbetstider, att vi kan jobba hemifrån i större utsträckning, minskad arbetsbelastning, tydligare handledning under, under, tids, under, under en begränsad tid, eller, eller varaktigt kan det ju också vara. En schysst introduktion, skor, kläder, hörselskydd, personlig skyddsutrustning. Möjlighet till kanske lite tätare avbrott och pauser i arbetet. Så det är några exempel på det här med arbetsanpassning. Går vi in i den här stabiliserande länken i cirkeln, samverkan kring roller och ansvar, så har vi ju som alltid det är ju, arbetsgivaren ska vidta alla åtgärder för att förebygga ohälsa och olycksfall och i övrigt uppnå en god arbetsmiljö. Tittar vi på arbetsanpassning så innefattar det ju bland annat att i samverkan ta fram en rutin för arbetsanpassning kommunicera den här rutinen ut mot medarbetarna också så att man vet vem man ska vända sig till vart informationen tar vägen och egentligen hur processen går till. Så det är ju exakt likadant som när vi pratar en arbetsmiljöpolicy till exempel. Det ska ju inte bara finnas där, den ska ju också vara kommunicerad och känd. Och det är det som, som gäller även vid arbetsanpassning. Eh, chefens roll, som sagt, är ju att, att planera, leda och, och också följa upp att vi får den här arbetsanpassningen på plats. Medarbetaren är ju givetvis också involverad i det här och medarbetaren ska ju dels vara aktiv i den här processen i varvet runt cirkeln, men också stå till förfogande för det arbete som, som den kan utföra. Vid behov så plockar vi in företagsälsa eller om vi har det internt, till exempel en, en HR och det är ju när man känner att man som chef saknar tillräckligt med kompetens. Man är ju chef och ledare, man kanske inte är... Man är inte psykolog, och man är inte läkare och man är inte bullerexpert. Så att, det är väl en allmän rekommendation också att, att inte se tröskeln för att söka, söka stöd och hjälp internt eller externt. Att inte ha den så högt. Det brukar man tjäna på i långa loppet. Och vi ska inte heller glömma om skyddsombudet. Skyddsombudet är ju medarbetarnas företrädare här och ska ju ta en, en armkrok med chefen. Skyddsombud ska hålla sina chefer nära, chefer ska hålla sina skyddsombud nära. Eh, till exempel när man tar fram den här rutinen eh, för arbetsanpassning. Eh, men sen kan det också vara att, exempelvis om det är en medarbetare som, som är i behov av arbetsanpassning så kan ju den medarbetaren också ta med sig skyddsombudet så att man får en bra resa. Många, många skallar tänker bättre, så att säga. Det jag tänkte visa nu, det är en, en övergripande struktur på, på hela arbetsmiljöarbetet där vi kan lägga in då just arbetsanpassning. Så det är några generella saker. Och dels så är det ju till att ha väl förankrade policys som är kommunicerade och tydliga åtgärdsvägar och riktlinjer. Hur går arbetsanpassningsarbetet till på vår arbetsplats? Sen behöver vi givetvis kunskap om ohälsa och tidiga varningssignaler. Inte bara genom chefsleden utan det är alltid bra om vi har det hos även medarbetarna. Så att höja kunskapsnivån och, och till exempel som vi kommer att se arbetsplatsdialogen är ett utmärkt verktyg både för att jobba konkret men också just höja kunskapsnivån. Och så beger vi oss in i de här aktiviteterna under vårt arbetsmiljöår och jobbar med vårt systematiska arbetsmiljöarbete. Det kan vara skyddsrond, medarbetarundersökningar och givetvis så har vi generella förebyggande åtgärder i arbetsmiljön. Den här strukturen är en, en struktur som Myndigheten för arbetsmiljökunskap, så jag lånar den lite fritt från Myndigheten för arbetsmiljökunskap och deras kunskapssammanställning för riktlinjer vid psykisk ohälsa på arbetsplatsen. Det vi då får lägga till, om vi vid de här undersökningarna ser tidiga tecken på ohälsa, så att vi har indikationer på ohälsa hos individen, så ska vi bygga på där och ta extrainsatta hälsosamtal, till exempel med stöd av arbetsplatsdialogen, och så blir det individuell arbetsanpassning. Vid behov externa resurser här kan vi få stöd av företagshälsovården, till exempel för vidareutredning och så vidare. Mm. Jag tänkte att vi ska ta ett exempel på hur det här generella arbetsmiljöarbetet kan leda vidare till att vi ser indikationer eller tidiga tecken på ohälsa. Och så ska vi gå in på det här konkreta med arbetsanpassning. Eh, här har vi ett exempel på hur man egentligen vid en utredning av en olycka, hur man kanske har haft just för bråttom i det här första steget. Här är det Lisa som har skadat fingret i svarven och så går man dit och tittar. Svarvens skydd var bortplockat. Ja, ja men då är det det som är risken. Det var det som ledde till olyckan och så sätter vi tillbaka skyddet. Frågan man kan ställa sig efter en åtgärd är ju, känner vi oss ganska trygga på att det här eländet, det här tillbudet, den här olyckan, den här ohälsan inte kan hända igen? Och, och en sån här pass halvdan, milt uttryckt, utredning, vi tar ju inte mycket framåt och uppåt här, då blir ju svaret nej. Och det vi ska använda oss här av här är ett, ett, mer ett helhetsperspektiv på arbetsmiljön. Man kallar det som sagt, här har ni bilden på de här barriärerna, barriärtänket, människa, teknik, och organisation. Och ändamålet med hela den här systematiska cirkeln, det är alltid att upptäcka brister och hål i alla de här tre barriärerna. Så alltid när man undersöker, till exempel när man gör en skyddsrond, då går man ju främst på den här tekniska blå barriären och tittar. Var har vi våra brister? Man vill alltså inte att det ska se ut som en schweizerost. Hur stora är de? Vi riskbedömer dem och så åtgärdar vi dem och täpper till dem. När ni har medarbetarsamtal eller till exempel medicinsk kontroll då är ni i huvudsak på den mänskliga barriären. Och exempelvis när ni gör en årlig uppföljning av ert systematiska arbetsmiljöarbete då försöker vi i huvudsak att täppa till den här organisatoriska barriären. Ändamålet egentligen både med, med det här generella förebyggande arbetsmiljöarbetet och arbetsanpassning är till syvende och sist att förebygga ohälsa eller olycksfall. Och det här är väl kanske den vackraste bilden som ni kommer att få under hela ändamålet och syftet med alltihop, är att skapa så schyssta och täta barriärer som möjligt och en trygg och säker arbetsmiljö. Under tiden jag har stått och pratat här nu, då har Lisa Lisas chef och Lisas skyddsombud satt sig ner och tittade på den här olyckan just ur det här barriärtänket. Och bara för att ge ett exempel, det de då hittade var att dels om vi börjar nerifrån organisatoriskt, kollegan Olle han var sjukskriven och man hade inte tillsatt någon vikarie. Här skulle kanske Lisa behövt stöd med prioritering eller vi hade kanske behövt utbilda någon mer att kunna hantera den här maskinen. Det man också hade kunnat göra är att man hade kunnat, rent produktionsmässigt, lägga upp ett lager. Då hade kanske inte heller den här olyckan hänt. Och vi kanske också skulle behöva titta på någon del i det här bonussystemet. systemet. kanske borde vara kopplat till säkerhet eller safety. Förutom att sätta tillbaka skyddet på tekniken hade vi också kunnat kanske göra så att kan man bort skyddet, då går inte maskinen att starta. Och så sen avslutningsvis så har vi en stressad Lisa. Hon hoppar över kontrollen innan körning. Vi kanske behöver påminna alla om att, att det är otroligt viktigt att köra den här kontrollen, även när vi känner oss lite stressade. Men det vi också har är att hon är okoncentrerad, hon är trött och kände sig stressad. Så att där har vi ju ett exempel på hur det här generella arbetsmiljöarbetet här exemplifierat i en MTO-utredning av en olycka kan leda vidare till individuell arbetsanpassning. Så det vi skulle behöva göra här, förutom de här åtgärderna då i tekniken och organisationen så skulle ju Lisas chef behöva sätta sig och prata lite grann med Lisa hur det står till. Helt enkelt gå in på det här, ljus, här ljusbråa fältet indikationer på ohälsa hos eh, Det vi ska titta på nu är en liten kort filmsnutt om arbetsplatsdialogen och vi kommer att ägna ganska mycket av resten av tiden till att gå igenom den här arbetsplatsdialogen och titta på de här delverktygen. Det är att betrakta som en verktygslåda. Det kan användas i sin helhet eller också att man helt enkelt plockar in de verktyg i den här verktygslådan som man tycker det här passar oss. Arbetsplatsdialogen bygger på ADA-metoden. Ett evidensbaserat och strukturerat metodstöd. Arbetsplatsdialogen har fokus på områdena balans i arbetet, kognitiv ergonomi och belastningsergonomi och hjälper chefer och medarbetare att upptäcka tidiga tecken på ohälsa. Det här ger en god helhetssyn och då underlättar det för chefen att göra en riskbedömning. Behöver jag agera genom att anpassa för att förhindra den här ohälsan? De som ber på att jobba systematiskt på en arbetsplats, det är alla. Det skapar en trygghet och det skapar en trivsel. Att man vet också att det finns någon som ser om jag mår dåligt. Du kan använda arbetsplatsdialogen i sin helhet eller så kan du välja ut de delar som du tycker passar bäst eller kompletterar de metoder som ni redan använder på er arbetsplats. Läs mer och få konkreta tips på hur du kan göra på arbetsplatsdialogen.se. Men Micke, hur, hur långt är egentligen arbetsgivaren skyldig att arbetspassa? Finns det några gränser? Hur mycket måste man arbetsanpassa? Det är, det är faktiskt ingenting som arbetsmiljölagstiftningen reglerar utan det arbetsgivaren är skyldig det är att, att bedriva ett systematiskt arbetsmiljöarbete med just individuell arbetsanpassning. Däremot på åtgärdssidan, så, så det är någonting som arbetsgivaren beslutar. Exempelvis så en arbetsgivare behöver ju inte komma på ett, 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 ett nytt jobb eller ett nytt Yrke, medarbetarna är ju anställda för att utföra ett, ett visst arbete och, och arbetsgivaren ska titta då på arbetsanpassningsåtgärder för att få det här. Så det är i grund och botten kan man säga att, att det är den här systematiska cirkeln som, som ska bedrivas. Och så skulle jag väl vilja skicka med ett medskick också när det gäller arbetsanpassning och åtgärder, the more, the merrier. Att, att det här är ju någonting som man tjänar på, på. Inte bara att uppfylla lagstiftningen. Det får man utan igen också på också etiskt, lång sikt. humant och, och ekonomiskt. Mm. Så att, och, och redskapet som vi ska titta på nu tror jag kan, kan skapa en del inspiration till att faktiskt vässa den där individuella arbetsanpassningen. Vi såg ju innan filmen så såg vi ett exempel på hur en utredning av en olycka det är ju någonting i det här generella arbetsmiljöarbetet kunde leda till att ja, då såg vi att Lisa var trött och okoncentrerad och troligtvis kände sig stressad. Så där går man ju in med individuell arbetsanpassning. Men samtidigt, så de åtgärder som vi gör kanske specifikt för Lisa eller någon annan medarbetare det kanske vi också ser då. Ja, men Det här kan vi ju applicera faktiskt för alla. Så det är en fin dynamik mellan den individuella arbetsanpassningen och det här generella arbetet. De, de kan stärka varandra på ett fint sätt. Ska vi kika på verktyget? Ja, vi. Yes. Eh, och det är som sagt, det, nu vart det ju inte så att ni trillade av stolen här, utan det bakomliggande är ju det, den styrande föreskriften systematiskt arbetsmiljöarbete och mer specifikt då eh, föreskriften om arbetsanpassning. Hela verktyget är uppbyggt med avstamp i forskning, beprövad erfarenhet och givetvis föreskriften arbetsanpassning. Så att det är stabilt, helt enkelt, på, på den fronten. Den pedagogiska modellen för arbetsplatsdialogen är ju att man tittar både på medarbetaren, arbetsgivaren, arbetsuppgifter, arbetsmiljön men också utanför arbetet. Och jag tänkte att vi ska kika på hur, hur den här systematiken då är uppbyggd. Det är ju inte exakt samma ter terminologi men det vi ser framför oss är ju att undersöka, riskbedöma, åtgärda och kontrollera och att göra det i samverkan. Det första är tidiga tecken och ju tidigare tecken desto bättre. Det är mycket lättare, till exempel om vi tänker oss en, en ohälsospiral här, stress eller belastningsskadad kropp eller belastningsskadad knopp, att, att vi hittar individen innan det har gått allt för långt. Det är lättare att vända om härifrån än om vi har kommit hela vägen ner. Eh, Lisa, till exempel, är mycket daglig uppmärksamhet eller här vid att man ser att någon sitter ensam i fikarummet eller någon drar sig tillbaka eller är ovanligt trött eller till exempel när man utred en olycka. I, I det här fallet som sagt Lisa kände sig trött, okoncentrerad och stressad. Ett väldigt bra, tydligt tecken på att vi kanske ska behöva sätta oss ner och kika lite grann ett stöd för det här, det är ett, ur det här redskapet arbetsplatsdialogen. Då har ni både att man kan titta och lära sig en hel del att titta i förväg också. Vilka är de här tidiga tecken? Kroppsliga, känslomässiga, kognitiva och beteendemässiga. Andra varianter som, som är vad ska vi säga, bra generella medskick. Givetvis har vi goda relationer och det är klart och tydligt för alla medarbetare att, att har jag slutat sova eller att jag känner mig utsatt eller att jag börjar ha ont i axeln, då ska jag vända mig till min, min närmaste chef för att få hjälp och stöd. Det kan ju också vara från enkätundersökningar eller medarbetarsamtal där vi lyft, givetvis, inte bara hur arbetet går utan också arbetsmiljöaspekterna. Hälsosamtal vid upprepad korttidssjukfrånvaro. Upprepad korttidssjukfrånvaro behöver inte vara, men det kan ju vara tidiga tecken på att, att vi är på väg neråt i, i, i negativ riktning, en ohälsospiral. Att, att arbeta aktivt och i med skyddsombudet, de är ju era, ni som är chefer, era ögon och öron längst ut ute vid fronten också. Eh, vid skyddsrond eller, eller en safety walk eller en safety talk. Daglig uppmärksamhet är andra exempel på hur vi kan hitta de här tidiga tecknen. Men det är fina stödlistor som vi har från den här arbetsplatsdialogen. Och det är väldigt lärorikt att bara läsa igenom den nästan som en kunskapsinhämtning. Man påminns om det. Har vi då hittat de här tidiga tecknen, sen nästa steg, då är det dags för dialogsamtalet. Och dialogsamtalet är ju givetvis då väl strukturerat och det är en frågeguide. Man trycker också här på att man ska låta medarbetaren förbereda sig. Så man kan ju faktiskt printa ut de här liksom, strukturen för dialogsamtalet eh, några dagar innan och låta både chefen enskilt men också medarbetaren fundera igenom. Då har vi en bra start på det här dialogsamtalet. Jag tycker också att man ska tänka på att speciellt vid det första tillfället, att man ska ju känna sig liksom, trygg och man, kan ju, man behöver inte nödvändigtvis träffas på arbetsplatsen. Och så att man avsett ganska ordentligt med tid så att det inte ska bli stressat och forcerat. Eh, när vi går till steg tre och det är dags att börja anpassa så eh, brukar man då titta på Egentligen, man kan titta på alla tre av de här fokusområdena. Dels är ju med koppling till den organisatoriska och sociala arbetsmiljön. Både balansen i arbetet, hur står det till med balansen mellan kraven som vi har i arbetet och de resurser som vi har utifrån både kanske kompetens men också stöd. Är det en obalans där så får vi kanske fundera både på att minska lite grann på kraven men också lägga ner lite grann i resursvågskålen så att vi återfår den där balansen. Man tittar på kognitiv ergonomi eller tankemässigt. Det kan vara sådana saker som till exempel möjlighet till till pauser, om du jobbar hemifrån exempelvis också, vid distansarbete, att, att lyckas vi skapa en någorlunda balans mellan arbete och privatliv eller håll arbetet fullständigt på att svämma över alla breddar. Och så tittar man även på belastningsergonomi. Så att de här exempel på arbetsanpassningar-dokumentet är, är en typ av tankestöd, skulle man kunna kalla det för, där man kan inspireras och få lite förslag och tips och idéer. Men, men sen är det ju att, att vad man då kommer fram till är alltid utifrån ett samtal mellan närmaste chef och medarbetare. Så, så det är ett riktigt fint stödmaterial som vi får med oss här. Umeå universitet har jobbat fram det här som sagt på ett bra sätt. Forskning och beprövad erfarenhet. En, en, ett annat redskap som man kan använda vid både utredning av, av tillbud och riskobservationer, olyckor, men även här kanske främst och kopplat till den fysiska arbetsmiljön är ju det vi kallar för åtgärdsstegen. Då börjar vi uppifrån i den här åtgärdsstegen. Först och främst går det att ta bort de här riskerna och bristerna helt och hållet? Kan vi ersätta, byta ut tekniska skyddsåtgärder, organisatoriska åtgärder? Och som ett sista steg, om vi känner att vi behöver addera ytterligare lite grann, då kan vi lägga till personlig skyddsutrustning. Men om det regnar tegelstenar ska vi alltså först och främst försöka få det att sluta regna tegelstenar och inte bara dela ut en hjälm till medarbetarna. Då är det dags att tillsammans ta fram förslag på hur arbetet kan anpassas med stöd av de här listerna med åtgärdsförslag och dokumentera den här åtgärdsplanen. Givetvis även där i det här redskapet arbetsplatsdialogen så har ni, här kan ni använda era egna riskbedömningar och handlingsplaner eller system också men det är i alla fall framtaget specifik åtgärdsplan för anpassning av arbetet som man kan använda just vid det här tillfället. Eh. Om vi tittar på den här pedagogiska modellen och ungefär hur och lutten går, i vilken tågordning man jobbar så börjar man och inleder det här samtalet med att göra medarbetarens arbetsuppgifter tydliga. Och så Titta lite grann djupare in på det fältet. Och här kan, du också, då kan man ju kanske se att ja men, under en viss tidsperiod då kanske vi ska lyfta bort den här arbetsuppgiften, exempelvis. Eh, vi tittar också på vad behöver du som medarbetare för att klara av dina arbetsuppgifter. Och här ska man ju, behöver man inte bara hålla sig till de här stödmallarna utan det är ju helt enkelt genom dialog, det vill säga genom samtal. så Det är inte att alla de här redskapen ska ju liksom inte, inte skymma samtalet i sig. Eh, nästa steg, vad behöver jag som chef göra? för att du ska kunna genomföra arbetsuppgifterna på bästa sätt. Så det blir ju egentligen både att man tittar på medarbetaren och att man funderar vad kan jag göra själv och, och vad behöver jag hjälp med? Men också att arbetsgivaren är ju aktiv i det här. Det här kan ju vara saker som till exempel att förtydliga arbetsuppgifterna, att sätta ramar runt befattningen om det är lite gränslös befattning exempelvis. Och Sen så tittar vi på arbetsmiljön. Vad i arbetsmiljön kan göra det lättare för dig att genomföra dina arbetsuppgifter? Och avslutningsvis någonting som brukar upplevas som ganska svårt för många chefer att prata om det som är utanför arbetet. Och där tycker jag att just det stödet i den här arbetsplatsdialogen på ett väldigt fint sätt kan sänka den tröskeln att medarbetaren får som sagt fundera lite grann själv också. Så där finns det då ett stödmaterial, goda råd till medarbetare vid ohälsa samt företagshälsovård vid behov. Och så Sen har vi kommit till det sista steget, att kontrollera eller följa upp. Och några generella och enkla medskick där det är ju att vi har en löpande uppföljning. speciellt efter det här första tillfället när vi har satt vår åtgärdsplan, då tycker jag inte att man ska vänta länge med att ha en liten kort uppföljning. Det behöver inte ta mycket mer än 5-10 minuter. Funkar allting? Behöver vi lägga till någonting? Det här kanske var tidsanpassat. Vi kanske kan minska ner på den här arbetsanpassningen, för nu ser vi att det funkar ganska bra. Och så justerar vi åtgärdsplanen vid behov. Arbetsmiljölagstiftningen är ju huggen i sten. Däremot alltid de här riskbedömningar, handlingsplaner eller åtgärdsplaner. Det är ju levande dokument. Så att Det är ju till för att just justera. Och är det en väldigt framgångsrik eller arbetsanpassning så, så kan det ju vara läge att, att fasa ut helt enkelt. Tänkte avsluta och avrunda lite grann med ett litet arbetshälsoekonomiskt perspektiv. Och det vi ser längst nere i den här bilden, det är ju ingenting som är eftersträvansvärt. Och arbetsmiljöproblematik leder ju både till produktionsbortfall, vi tappar i varumärke, det blir minskad lönsamhet och minskad konkurrenskraft. I en förlängning så kan ju det där leda till ohälsonärvaro led till samma saker, prestationstapp. Det är faktiskt den största kostnaden för ohälsa i er organisation. Det är inte sjukfrånvaro, utan det är varon. Schablonmässigt, som man har sett i forskningen, så utgör ohälsokostnaderna när man går till arbetsplatsen och inte kan prestera fullt ut på grund av stress, eller ländryggsproblematik eller vad det nu må vara det är ungefär tre gånger så stor kostnad som sjukfrånvarokostnad. Men det kan ju leda till sjukfrånvaro också. Kanske på grund av att vi inte har använt arbetsplatsdialogen till att upptäcka den här ohälsonärvaron i tid. Och så kommer vi tillbaka och då har vi inte heller för avsikt, kanske lite tokigt i alla fall, men vi har inte tänkt arbetsanpassa. Eller vi har inte tänkt på att arbetsanpassa snarare. Och då kvarstår ju ohälsonärvaron. Det där är som sagt, det skulle inte vara så trevligt att avsluta det här webbinariet på det sättet, så att jag skulle vilja lägga upp den här bilden istället. Ett betydligt mycket trevligare flöde. Här är jag övertygad om att både det här MTO-perspektivet och inte minst arbetsplatsdialogen kan stödja er i det arbetet. Tack mycket. Tack själv. <laughs> alltså jag tycker just arbetsplatsdialogen. Vi sa ju det inledningsvis. Ja. Det här är ju ett, ett, ett innehåll för industrin, ja. men just arbetsplatsdialogen det, det kan ju vilken arbetsplats som helst. Alla Absolut. kan använda det. Absolut. Ja. Och det är ett, ett, ett generellt redskap med massa fina verktyg. Ja. Nu hastar vi ju igenom. Det är en kort timme, ja. men, men jag är ganska kräsen när det gäller redskap för att undersöka arbetsmiljön. Men, du sväljer är inte väldigt... vad som helst. Liksom. Nej, Nej, jag blev väldigt imponerad när jag första ja. gången tittade på den här arbetsplatsdialogen. Så jag rekommenderar den till alla nu. Ja, det förstår ja. vi. Ja. Och så fick vi en avrundning här med det hälsoekonomiska perspektivet, ohälsonärvaro som ja. är tre gånger större ja. schablonmässigt än bara sjukfrånvaron. Precis, ja. vilket då sett ganska mycket tryck på att just hitta de där tidiga tecknen. Mm. Plocka så tidigt som möjligt och, och att inte heller väja att, att när man gör en, en individuell arbetsanpassning att alltid också ta ett steg tillbaka och tänka så här. Ja, men det där var ju inte så svårt och det var inte så rackarns Det här kanske vi ska göra för alla medarbetare. Tack så länge. Vi har ju lovat en frågestund. Mm? Det har kommit in många bra frågor ja. varav vi har Annande. valt ut ja. ett par stycken. Mm? Är du redo? Jag är redo. Det är bra. Vi kan väl hjälpas, hjälpas åt? Det kan vi göra. ja. ja, ja inte ja, bara. Jag är inget ensamt orakel här, utan jag vet, du är också väldigt duktig på arbetsmiljö. Här är en tittare som, som frågar då. Jag undrar vad som händer med företagens ansvar för en arbetsplatsinriktade rehabiliteringen. Ja. Och det korta svaret är egentligen så, det ingenting annat än att tidigare hade vi en föreskrift som hette just arbetsanpassning och rehabilitering. Arbetsanpassning är ju kopplat till arbetsmiljölagstiftningen medan rehabiliteringen tar ju sitt avstamp i socialförsäkringsbalken. Så det var ett förtydligande egentligen, att man, man skiljer dem åt. Men, men skyldigheterna kvarstår. Skyldigheten kvarstår. Ja, och, och det ju då... Om man tänker så här, Arbetsmiljöverket, arbetsmiljöarbete, arbetsanpassning och så tänker vi då rehabilitering socialförsäkringsbalken, försäkringskassan. Ja. Bra de går ju också in i varandra. Det är svårt att särskilja dem åt. Jag tycker inte att man ska göra det heller. Utan att ibland så ser jag att om man tar så här, men jag brukar säga att en skogspromenad kan ju både, en och samma skogspromenad hos en och samma individ, kan ju både vara hälsofrämjande, förebyggande, rehabiliterande och Ja, kanske till och med arbetsanpassande. Vet. Till och med att, det? Nej, men alltså det, just att inte tänka kring de här sakerna som vatten, vattentäta skott. Mm. Det hänger ihop. Här är en, ganska, en fråga rakt ner. Hur, hur skaffar man hjälpmedel till personer med grav dyslexi och ja. hörselnedsättning? Och ja. Vilka förutsättningar finns för att underlätta arbetet med texter? Mm. Och också en fråga, en ja, kopplat till det, en fråga om lokaler för personer med nedsatt hörsel. Ja. Och jag, jag tänker att jag ska inte gå in i detalj, dels för att jag är inte är liksom specialist på just de grejerna, men, men mitt... Två generella tips, att säga. Dels så tycker jag att man ska gå in på Försäkringskassans hemsida och så klickar ni på arbetsgivare. Där finns det massor med fin information. Dels kring liksom vad Försäkringskassan gör, men, men faktiskt också att man kan Söka om bidrag. Det kan man göra. Det är det vanligaste är faktiskt arbetshjälpmedel, just, ja, arbetshjälpmedel. Det vanligaste är faktiskt just uh, vid, vid hörselnedsättning. Men, uh, mm. ja, det är en bra grej. Och den, den andra, det är som sagt... Och det, är en generell, det är en generell, gyllene regel att när man känner att man saknar tillräckligt kompetens, med kompetens inom arbetsmiljöområdet så ska man ju anlita externa resurser även vid arbetsanpassning. Så att, som jag nämnde tidigare under webbinariet också, att inte väja för att, att liksom ta hjälp och stöd hos företagshälsovården. De har, de har specialister både på belastningsergonomi, det är buller, det är belysning och tjofadderittan. Var inte rädd för att ta Nej. hjälp av någon som kan mm. det. Ja. Och Den lilla kronan som det kostar, det kan man nästan garantera att det är return on investment eller som vi säger inom arbetsmiljöområdet, return on prevention. Tillbaka på förebyggande. Yes. Ja, ja. Vi får en del frågor. Det här är liksom en sammanfattande om det här med arbetsanpassning av psykisk ohälsa. Ja. Det är ju en rätt bred fråga. Det är ja. svårt att svara specifikt just ja. för det kan ju skilja sig mycket åt. Men ja. vad är dina, så att säga, dina kommentarer där? Vad Är det speciellt att tänka på? Ja, alltså, det, det, dels om, om, om man går till de här det här förslag på åtgärder som vi hade i arbetsplatsdialogen då hade vi ju både balans i arbetet och kognitiv ergonomi. Så där finns det, det är ju ett formidabelt bra tankestöd och lite så här inspiration för okej, okay, vad kan vi faktiskt göra? Men sen har vi ju massor med, med bra temasidor på, på prevent.se jag tycker till exempel, får jag ge ett exempel så skulle jag säga Prevents temasida om distansarbete. Där finns det ju en checklista som är riktad mot individen vid distansarbete och hemarbete där man då tittar på både ja, balans i arbetet, kognitiv ergonomi, men också belastningsergonomi. Mm. Att det, det är faktiskt någonting som man kan komplettera upp den här arbetsplatsdialogen med. Mm. Att, att kika på den, om, om det handlar om mm. hemarbete och distansarbete. Eller vice versa. Som sagt, det är en verktygslåda. och Det är, ju från, det är från fall till fall och från individ till individ. Och jag tycker inte att man bör betrakta arbetsplatsdialogen som ett helt avgränsat verktygslåda. utan kan vi mm. Men ofta är det den här typen alltså, som tyvärr har blivit allt vanligare. alltså Sjukskrivningar blir långa, ja. man kommer tillbaka, kanske ja. behöver arbetsträna. Just mm. kopplingen till arbetsanpassningar. Det kan ju ofta vara så, om man skriver ge något tips, det kan vara att, att ge ett tag. Det kan ju vara behov av lättare arbetsuppgifter, ja, avgränsade. Ja. Att, att egentligen få en större styrning under sitt tillfrisknande av arbetet. Det vet man ju. Definitivt. Och att, som sagt, det kan ju vara att efter en längre tids Man kanske inte riktigt, riktigt är tillbaka, så under en, en tidsbegränsad period så behöver man lite, lite lättnad. Mm. Mm. tar vi en sista fråga. Då? Ja, vi kör. Ja, är du beredd? Ja. Den här är riktig. Den här, är, riktigt. Den här ja. är... ska vi se. Ja. Ska man arbets, anpassa en arbetsplats när en medarbetare har behov av det? eller göra arbetsplatsen mer tillgänglig för alla innan behovet är akut? skulle säga ja, på ett sätt så frågan svarar frågan nästan på sig själv. Det är ju det generella förebyggande arbetsmiljöarbetet där vi ska lägga trycket. Är vi riktigt duktiga på det så minskar ju behovet av att, så att säga, titta i backspegeln när, när det har hänt nånting. Men det är ju också att, att jobba med arbetsanpassning hur duktiga vi än är. Det, kan ju, det behöver inte alltid vara att det beror på arbete. Det kan ju vara någonting som är i privatlivet. Det kan vara en skilsmässa eller nära anhörig som är sjuk som gör att den här individen är väldigt stressad. Så att det är en kombination av ett gott generellt förebyggande arbetsmiljöarbete och att ha ett vast arbete med arbetsanpassning för individen och som vi har sett flera exempel på, en väldigt fin dynamik. Det är ett lärande mellan de här. Det ena kan leda till det andra och vice versa. Tack, mycket. Tack själv, Johan. Och tack till er som har tittat. Jag hoppas verkligen att det här har gett er någonting att jobba med där hemma. Och Stanna kvar en liten, liten stund, 30 sekunder kanske, så kommer en QR-kod här. Då kan ni ta fram mobiltelefonen, hålla den, och så kommer ni direkt in bland godbitarna på prevent.se. Hej då!